landsbygdsminister Ann Linde, Socialdemokraternas svar på interpellation 269 av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, angående restriktiva åtgärder mot Iran och interpellation 274 av Arin Karapet, Moderaterna, angående insyn i Irans haverikommission. Ordet går först till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Lars Adaktusson har frågat mig hur... Lars Adaktusson har frågat mig hur jag och regeringen ser på att Sverige och eller EU vidtar åtgärder, inklusive utökade sanktioner, med anledning av nedskjutningen av det ukrainska passagerarplanet. Arin Karapet har frågat mig hur det bör säkerställas att Sverige får total insyn i den pågående haveriutredningen samt vad jag och regeringen gör för att de anhöriga ska få full kompensation från Iran. Jag besvarar interpellationerna i ett sammanhang. Sedan Iran erkänt att nedskjutningen skett av misstag och tagit på sig skulden för detta har den iranska regeringen och de iranska myndigheterna samarbetat på ett konstruktivt sätt med de länder vars invånare förolyckats. Det handlar om Afghanistan, Kanada, Storbritannien, Sverige och Ukraina. Utrikesministerna i dessa länder har upprättat en grupp för samordning av åtgärder till förmån för de anhöriga och andras offer för nedskjutningen. Jag deltar aktivt i gruppens arbete. Både statsministern och jag har haft direkt kontakt med våra motparter i berörda länder, inklusive Iran, för att verka för en grundlig och transparent utredning, säkra fullständig insyn i utredningen för de drabbade ländernas nationella expertis, samt att säkerställa att Iran tar fullt ut ansvar även i relation till de drabbade. Det internationella regelverket föreskriver att haveriutredningen ska utföras och ledas av den stat där olyckan inträffat, i detta fall Iran. Den stat som flygbolaget hör hemma i, det vill säga Ukraina, har rätt att utse en akkrediterad representant i utredningen. Det gäller också den stat i vilket flygplanets respektive motorerna tillverkats, i detta fall USA och Frankrike. Andra stater som har ett speciellt intresse i en flygolycka, till exempel på grund av att staten har medborgare som dött eller blivit allvarligt skadade i olyckan, har rätt att utse en expert i haveriutredningen. I Sverige är det statens haverikommission som utser en sån expert. Även Afghanistan, Kanada och Storbritannien har en sån möjlighet. Berörda utredningsmyndigheter i dessa länder har samarbetat väl och utbyter kontinuerligt information med Iran, vilket stärkt möjligheterna till insyn i haveriutredningen. Experterna har i detta fall inbjudits att närvara när innehållet i de svarta lådorna nedladdas. De akkrediterade representanterna har mer långtgående rättigheter. De har rätt att ta del av bevismaterial och närvara vid olika undersökningar. Frågan om kompensation till de anhöriga är en komplicerad och vanligtvis långdragen process i ett fall som detta. Det handlar om tillämpningen av flera konventioner på luftfartens område samt allmänna folkrättsliga regler. Vår ministergrupp har tillsatt en undergrupp just för dessa frågor. Regeringens grundinställning är att samtliga drabbade anhörigfamiljer ska få kompensation och behandlas lika. Jag är beredd att svara nej på Lars Adaktussons fråga om restriktiva åtgärder mot Iran i detta läge. Iran har som framgått visat samarbetsvilja. Arbetet med haveriutredningen och kompensationsfrågorna har högsta prioritet just nu. Vi kommer fortsätta att samarbeta nära inom ministergruppen och där tala med en röst. När det gäller sanktioner som sådana hanteras inom ramen för EU:s sanktionsregim. Tack, fru talman. Tack så mycket, och då går ordet till interpellanten Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Inledningsvis vill jag tacka utrikesministern för svaret på min interpellation. Jag noterar att utrikesministern talar om olycka och om medborgare som förolyckats. Det här handlar inte om någon olycka. Det handlar om en medveten nedskjutning av ett civilt passagerarflygplan. Det handlar om 167 oskyldiga människor,
varav 17 från Sverige, som dödats av israeliska missiler. Tidigare så har Ann Linde sagt att regeringen fördömer nedskjutningen. Om det fortfarande gäller så måste det följas av handling. Regeringen måste agera mot den iranska regimen. Fru talman, det finns en tänkvärd parallell i det här sammanhanget. Den 17 juli 2014 blev Malaysia Airlines flight MH17 nedskjuten över östra Ukraina. 298 människor dödades. Planet träffades av en rysk robot avfyrad från ryskkontrollerat område. 5 dagar efter nedskjutningen så förklarade EU:s utrikesministrar att de som direkt eller indirekt medverkar till nedskjutningen måste hållas ansvariga. I samma utrikesministermöte den 22 juli 2014 beslutades att förbereda sanktioner mot Ryssland. Och bara några veckor senare, den 6 augusti, inleddes implementeringen av de utökade sanktioner som hade beslutats. Pådrivande i den här processen var den nederländska regeringen. Nederländerna var det land som hade förlorat flest medborgare i nedskjutningen av MH17. Det vi såg var en nationell regering som tog på sig ett viktigt ledarskap, som inte nöjde sig med ord och som genom målmedvetet arbete fick med sig samtliga EU-länder i beslutet om sanktioner. Fru talman, den snabba reaktionen mot Ryssland 2014 visar att EU-sanktioner inte alls måste vara en senare fråga, som utrikesministern sagt i det aktuella fallet med Iran. Nederländernas kraftfulla agerande visar att den svenska regeringen hade kunnat göra väsentligt mer inom ramen för EU än vad som har gjorts. Regeringen hade kunnat driva på för sanktioner mot de skyldiga i Iran. Utrikesministern väljer nu istället att säga nej till utökade sanktioner med hänvisning till att Iran, som det heter, visar samarbetsvilja i arbetet med haveriutredningen. Med all respekt, på vilket sätt är detta relevant? Nödvändigheten av sanktioner är ju kopplat till regimens ansvar för nedskjutningen och 167 oskyldiga människors död. Inte till sättet att sköta haveriutredningen. Eller menar utrikesministern att bara utredningen hanteras som den ska, så behövs det inga åtgärder mot den iranska regimen? Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Arin Karapet, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack till utrikesministern Ann Linde för svaret. Den 8 januari, fru talman, ungefär 6 på morgonen, iransk tid eller svensk tid, nu kommer jag inte ihåg själv, men jag minns själv att jag låg där i sängen och vaknade upp på morgonen och såg en flash från Aftonbladet. Flygplan har kraschat i Iran. Första tanken som slog mig, så många i Sverige, svenskar med iransk påbrå, vad känner jag någon på planet? Då började telefonen ringa. Och det var ett dygn med klump i magen. Men någonstans så kände man att jag är inte berörd. Men jag känner med dem som är berörda någonstans här i Sverige. Som har en anhörig. Idag har de förlorat en anhörig. Och efterspelet började snabbt. Iran försökte sätta locket på. Det var haverifel, motorhaveri. Nu kan jag inte alla de här tekniska termerna. Men det tog 3 dagar innan de erkände att när det kom bevis, när Kanada tryckte på främst, för att de är det land som har förlorat flest medborgare av de 176 som omkom i flygolyckan. Och det visar sig att planet har skjutits ner av 2 luftvärnsrobotar från iranska revolutionsgardet.
Och varför jag säger revolutionsgardet för att Iran har 2 militärer. Vi ska inte se den iranska armén, utan det är revolutionsgardet. Det är den som är kopplad till regimen. Det var de som gick ut och det är de som har hållit alla presskonferenser. Och det var ovanför deras bas de här 2 luftvärnsrobotarna skjutit. Fru talman, vi var i Storkyrkan och vi fick träffa många av de anhöriga. Det är så pass illa att det är en 17-18-årig tjej ute i Järfälla. Och det har skrivits om henne i tidningen. Den enda anhörig hon hade var sin mamma och hennes mamma satt på planet. Och min fråga är då, vad gör Sverige för att vi ska totalt insyn i den haverikommissionen? Bara 4-5 dagar sedan så läckte det ljudinspelningar från själva någon form av ljudinspelning. Jag vet inte om det var särskriven eller svarta lådan. Och Iran ville precis avbryta samarbetet med Ukraina, så har blivit påpressningar tillbaka och nu har de välkomna tillbaka Ukraina igen. Det är mycket fram och tillbaka. Iran är inte så samarbetsvillig. Iran godkänner inte 2 medborgarskap. När utrikesministern, om hon skulle åka som privat, nu åker på diplomatpass, fru talman, men då skulle man åka civilt så kan man få visum på ambassaden. Det får inte jag. För jag har iranskt medborgarskap också, som jag ärvt från mina föräldrar. Det vill säga, jag måste, för att komma ut i landet måste jag komma ut med mitt svenska pass. Det innebär då att de svenska medborgare som har dött i den här flygkraschen, inte flygkraschen, flygplansnedskjutningen, de anses inte vara svenska medborgare i iranska myndigheter. Det har skett påpressning från iranska myndigheter att personerna ska begravas i Iran. De har begravts i Iran. Anhöriga får inte hem sina kroppar. Ersättning ska inte ges i motsvarighet i svenska kronor eller i kanadensiska dollar eller dylikt i Delamaburi, utan det ska betalas ut i iransk valuta som fluktuerar och kraschar dag efter dag mot utländsk valuta. Och då är min fråga, vad gör Sverige för sina svenska medborgare? Det var inte bara svenska medborgare som var på planet. Vi hade också hemmahöriga, det vill säga förmodligen blivande svenska medborgare. Men de hade bara permanent uppehållstillstånd. Men om vi tittar på våra svenska medborgare, vad gör Sverige för att de ska få en skälig ersättning i svenska kronor och kunna ta hem kroppar som har blivit begravda mot deras vilja och kunna begrava dem här i Sverige? Tack så mycket. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Jag kan börja med att säga till Lars Adaktusson att det var till och med många fler än vad Lars Adaktusson säger. Det var 176 personer som förolyckades, inte 167. Lars Adaktusson påtalade att EU direkt efter den ryska nedskjutningen av passagerarplanet MH17 i östra Ukraina inledde diskussioner och utökade sanktioner mot Ryssland. Men då var läget helt annorlunda. Ryssland förnekar skuld och har fortsatt göra det. I den katastrof som vi nu talar om så har Iran erkänt att planet sköts ner av misstag och har tagit på sig skulden. Det finns ingen anledning att störa den mycket sköra process som vi befinner oss i nu med skrammel och med utökade sanktioner. Det viktigaste är att offrens anhöriga och det ukrainska flygbolaget inte har något att vinna på att Sverige skulle göra det. Det skulle vara dåligt för de anhöriga. Det skulle förmodligen göra att Iran drar sig tillbaka från det samarbete som man nu visat. För övrigt så har den holländska utrikesministern deltagit själv personligen på vårt möte med de utrikesministrarna i den gruppen vi har haft och gett oss de erfarenheter man har och gett stöd till det arbetet som vi gör. Så jag vill upprepa att jag i hög grad prioriterar frågan om kompensation till anhöriga som Arin Karapet tog upp. Vi är väldigt tydliga med att vi vill ha samma kompensation till alla anhöriga helt oavsett från vilket land de anhöriga kommer från och inte någon slags gradering på något olika sätt. Vi gör allt som står i vår makt för att påskynda hanteringen av denna fråga. Det här är en viktig fråga för ministergruppen och andra undergrupper av jurister. Vi har en särskild grupp som tittar just på detta. Jag vill också säga att jag pratade med Irans utrikesminister Zarif så sent som igår kväll. Och då tog jag upp dessa frågorna om svart tillgång till svarta lådan, om en oberoende transparent utredning, om kompensationen till offren.
utrikesministern Zarif var inlyssnande och svarade på alla mina frågor. Samtidigt så vet vi att när det gäller frågor om kompensation så är det en väldigt långdragen process. Men vi fortsätter att ha de anhörigas bästa för ögonen. När det gäller frågan om olycka eller nedskjutning så är det här en nedskjutning av ett plan. Anledningen till att vi ibland säger olycka är att de internationella konventionerna reglerar vad som händer vid en olycka. Och då menar man från haverikommissionen och från de internationella organisationerna att en olycka kan också vara något som är medvetet. Så man räknar med att en medveten nedskjutning av planet som har skett i detta fall kan betecknas som olycka, för då gäller konventioner, internationella konventioner. Men självklart är det en nedskjutning och ingenting annat, och en stor tragedi för alla anhöriga. Tack, fru talman. Tack så mycket. Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Utrikesministern säger att den iranska regimen har erkänt. Men vad var det för typ av erkännande? Det var 3 dagar av lögner. Det var 3 dagar av medvetna försök att föra världen bakom ljuset i det här sammanhanget. Erkännandet kom motvilligt när bevisen var så överväldigande att det inte fanns någon som helst möjlighet att längre hålla fast vid lögnerna. Det inger inte förtroende, och det friskriver inte i den iranska regimen från dess ansvar och omvärldens ansvar för att vidta åtgärder. Fru talman, diplomati och kontakter är viktiga delar av utrikespolitiken, men det är också värderingar och människovärde. Med undfallenhet gentemot regimen i Teheran är risken överhängande att diplomatin kolliderar med värderingarna. Att ambitionen om goda relationer väger tyngre än det förakt för människovärdet som den iranska regimen ger uttryck för i sin maktutövning. Tvärtom, när det gäller mänskliga rättigheter och demokrati är Iran inte i något enda avseende på väg åt rätt håll. Tvärtom är de styrande, inklusive de som beskrivs som reformvänliga, mer benägna idag att öka förtrycket. De har utnyttjat tillkomsten av de internationella kärnteknikavtalen för just detta. Larmrapporter från Amnesty International, andra människorättsorganisationer vidimerar just den bilden. Iran är med andra ord inte vilket land som helst. Det är i sig ett skoningslöst och moraliskt bankrutt system. Lögnen är sedan länge regimens vedertagna verktyg, och vi såg det som sagt i samband med nedskjutningen den 8 januari. Regeringen säger att efter erkännandet har den iranska regimen och myndigheterna samarbetat på ett konstruktivt sätt med drabbade länder. Samtidigt säger Peter Swaffer, som företräder statens haverikommission, att han redan nu är övertygad om att utredningen inte kommer att bedrivas med den öppenhet som bland andra Ann Linde har talat om. I en intervju med TT den 6 februari säger Swaffer att, citat, det är ingen som förväntar sig att vare sig den iranske utredningsledaren eller vi andra får vara med och hålla intervjuer med de militärer som sköt ner planet. Det är inte sannolikt att anta, det är lite naivt. Så vad är det som gäller? Är det statens haverikommission eller utrikesministern som har rätt i bedömningen av den iranska regimens samarbetsvilja? Tack. Arin Karapet, Moderaterna, varsågod. Fru talman,
Tack utrikesministern Ann Linde för svaret. Även om jag... Det är min roll som riksdagsledamot och opposition. Det är det enda verktyget jag har för att ställa frågor till utrikesministern eller ställa regeringen till svars. Men i det här läget så är det faktiskt en nationell fråga, fru talman. Det är inte partipolitiskt, utan här måste Sverige stå enat som en nation. Och då återigen att största problemet som utmaningen man har, eller snarare problemet, är ju att Iran anser att de är iranska medborgare. Det vill säga, är man svensk medborgare, ukrainsk medborgare, kanadensisk medborgare, så är det sekundärt. Det är ungefär bara en resedokument för att kunna ta sig ur landet. Inget mer än så. Och det vi märker är att... Jag vet inte hur man har gjort den här lilla kollisionen av de här länderna som är berörda. Det vill säga Kanada tar en roll, Storbritannien har en roll och Sverige har sin lilla roll. Sverige är 10 miljoner människor. Vi har goda diplomatiska förhållanden med många delar av världen. Och jag förstår att diplomati är svårt. Man kan inte bara stå och skrika och skriva debattartiklar, utan det ska tristas och tasslas. Och jag har full respekt för det. Jag har full respekt för det. Det är så diplomati funkar. Vad är frågan? Vad ska den här kammaren och regeringen säga till de här anhöriga? Om vi tar Kanada till exempel, så har de betalat ut 25 000 kanadensiska dollar till de anhöriga. Det ska gå till begravning, oförutsedda utgifter. Det är ungefär som en brygga. Vi har inte den praxisen i Sverige. I Sverige har vi en annan praxis i form av att man har egna försäkringar. Men nu är det så att alla inte har det. Tack och lov så har vi varit fredade från nationella kriser. Senast det var tsunamin 2004. I 15 år. Det kommer komma kriser, men så få som möjligt i önskemålet. Men nu är vi där. Är det socialtjänsten? Om vi tar den 18-19-åriga flickan, ska hon skickas till socialtjänsten? Det jag säger är att jag förstår att det kommer ta tid att få begära ut kompensation. Det kan ta 1 år, 2 år, 3 år, 4 år, 5 år. I don't know. Jag vet inte. Vad händer här och nu? Och vad är garantin till dem? För det här handlar ju inte om att de ska få eller inte. Utan det man säger är att de kommer få det någon gång. Och sen kommer de få det iranska valuta säkerligen. Det är det de har kommunicerat ut. Och det jag tror att Sverige kan ha en bidragande roll. Det är så att jag är av åsikten av att jag vill inte ha en militär konflikt till i Mellanöstern. Jag vill inte ha ett nytt Irak. Om vi tycker Irak har varit ett problem, så Iran kommer bli ett problem som är 3-4 gånger större. Och det är en nation som har också 2 arméer som är mer välutvecklade och mer kunskapsmässigt på alla plan och sätt än vad något annat land i den regionen är i Mellanöstern. Vid Persiska viken. Men det är inte dit jag vill dra debatten. Utan hur kan vi se till att få insyn? Det vi vet är att Iran inte har kompetensen och utrustningen för att läsa av svarta lådan. Vad jag har förstått från tredjehandsinformation och det jag läst på är att laddar man ner datan fel så kan den försvinna. Vad gör Sverige för att svarta lådan ska läsas av i Ukraina eller i Frankrike? Låta fransmännen få läsa av det i närvaro från alla länder, berörda länder och Iran, så att alla får insyn. Det är fakta på bordet och alla pratar ett och samma språk och det är samma fakta som kommuniceras. Vad gör utrikesministern och utrikesdebattet och regeringen mer än bara det jag får höra i det här svaret? Tack, fru talman. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Låt mig bara börja med att säga att självklart ska riksdagsledamöterna ställa interpellationer och frågor. Det är det som är hela poängen med att få information. Och jag märker vilket äkta engagemang som Arin Karapet har i frågorna. Det är genuint. Och jag är glad att svara på frågorna efter bästa förmåga. Nedskjutningen av det ukrainska planet PS-752 den 8 januari är en synnerligen tragisk händelse. Som sagt, 176 personer miste sitt liv, 17 av dem hemmahörande till Sverige, varav 7 svenska medborgare. Vi har fördömt nedskjutningen och det är viktigt nu att haveriutredningen genomförs snabbt, effektiv och transparent.
Och som jag sa innan så har Iran allt sedan de tre första dagarnas förnekande, efter de tre dagarnas förnekande, så har man erkänt nedskjutningen och har visat prov på samarbetsvilja. Och vi ministrar från de främdrabbade länderna, vi har samarbetat väldigt noga. Vi har särskilda undergrupper för varje fråga. Våra tjänstepersoner träffas så gott som dagligen via telefon eller videokonferens och så vidare. Och vi har undergrupper med jurister för att följa upp kompensationsfrågor och andra rättsfrågor. Man diskuterar nu med de länderna som har rätt till att delta i haveriutredningen enligt de regelverk som finns. Och då är det Frankrike, Ukraina och USA som har akkrediterade representanter. Och när det gäller nedladdningen av de svarta lådorna så har de iranska myndigheterna vänt sig till den amerikanska utredningsmyndigheten National Transportation Safety Board, NTSB. Sverige, Kanada, Afghanistan och Storbritannien har rätt att sända experter och Statens haverikommission har gjort det och de är nu välkomna att närvara när de svarta lådorna laddas ner. Det här skulle inte Iran ha behövt göra enligt internationellt regelverk, men man har bestämt sig för att göra det ändå efter krav från oss. Att i det här läget starta en kampanj för att inom ramen för EU-samarbete och i den utrikesministergrupp som jag deltar i verkar för utökade sanktioner mot Iran, det skulle vara kontraproduktivt. Inget av de fyra andra länder som liksom Sverige förlorade medborgare vid nedskjutningen har några sådana planer. Vår möjlighet att nå framgång för de anhöriga och för att få haveriutredningen att fungera, det är någonting som vi framför allt vill få framgång med. Det har ingenting att göra med värderingar, att vi skulle överge våra värderingar och sådär, utan det gäller av respekt för de anhöriga. De ska få kompensation, de ska få veta hur det här har gått till och vi vill dessutom se hur kan vi se att det inte händer igen. Varför stängdes inte luftrummet av till exempel när det är en sån konflikt? Vi vill att Iran kompenserar de anhöriga. Det kan bli tal om att pröva flygbolagets eventuella skadeståndsskyldighet. En utmaning är ju att olika konventioner på luftfartens område bryter sig mot varandra. Men vi vill att alla anhöriga ska få samma kompensation oavsett medborgarskap eller icke-medborgarskap eller i vilket land. Då krävs det flexibilitet från Irans sida. När det gäller frågan om skadestånd så har Kanada gett ut motsvarande 180 000 kronor per familj. Och tanken är att det här ska gå till transport av kvarlevor och så vidare. Jag återkommer i mitt slutsansvar. Tack så mycket för det. Lars Adaktusson, Kristdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Jag noterar att utrikesministern inte svarar på frågan om hur det kommer sig att Statens haverikommission och dess representant gör en helt annan bedömning av den iranska regimens samarbetsvilja än vad utrikesministern gör. Använd gärna nästa replik, utrikesministern, till att svara på den viktiga frågan. Jag tror att många undrar vad det beror på att regeringen länge uppvisat någon form av inställsamhet gentemot Iran. Under den senaste mandatperioden så gjordes inte mindre än 8 officiella resor mellan regeringskansliet Rosenbad och ayatollorna i Teheran. Sannolikt finns det inte något land utanför EU som regeringens företrädare besökt i samma omfattning. Förra hösten inbjöds den iranske utrikesministern Javad Zarif till Sverige. Han omfamnades bokstavligen av regeringen och ledande socialdemokrater. Att Zarif är företrädare för en av världens värsta diktaturer hindrade inte att han av förre utrikesministern Jan Eliasson offentligt kallades min gode vän. 17 personer från Sverige föll offer för den iranska raketbeskjutningen av passagerarplanet den 8 januari i år. Totalt dödades 176 människor. Ansvarig för denna förbrytelse är
Islamiska republikens styrande. Ansvaret för att det som hände inte tillåts passera utan åtgärder vilar tungt på den svenska regeringen. Utökade sanktioner mot den iranska regimen är nödvändiga nu. Och med det tackar jag för debatten. Tack så mycket, Arin Karapet, Moderaternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack för det utförliga svar som du ska komplettera det sista svaret nu. För det är den informationen som jag är ute efter. Ja, Iran samarbetar. Delvis. Men det är andra saker som klaffar in i detta. Det finns en stor misstro mot väst och Europa och mot Iran när det kommer till de diplomatiska relationerna. Och det är en sak, det är meta. Det jag kommer återkomma till den här kammaren är en uppföljning. För att det som är viktigt just nu är att de 17 svenskar som var på planet, det vill säga ungefär, jag vet inte om det var 9 eller 10 som är svenska medborgare och återstående var hemmahörande någonstans där, oaktat de var folkbokförda i Sverige, för mig räcker det. Det är att de får någon form av kompensation, de får hjälp av berörda myndigheter och att UD, om man får, fru talman, skicka med ett medskick till utrikesministern från anhöriga, är snabba på bollen. Jag kan förstå att det är svårt att få tag i en passagerarlista eller någonting, men då får man, när det är en nationell kris, då får man jobba 24 timmar i dygnet så att alla får sitt samtal. Det är svårt att hitta anhöriga, jag förstår det. Men det finns vissa som har upplevt att det tog lite för lång tid. Det är väldigt känslomässigt. Allting. Många har gjort goda insatser, men vi måste bli bättre på det i Sverige också. Det kanske på grund av att vi inte gått igenom så många nationella kriser så vi har erfarenheter. Men jag vill tacka för svaret. Jag kommer återkomma. Hur kan Sverige få insyn i allt ifrån vad som har skett i olyckan till att man får en kompensation som anhörig till att man kan ta hem sina kvarlevor? Och jag ser fram emot svaret och tack för mig idag. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Slutreplik, varsågod. Tack, fru talman. Jag får börja med Arin Karpets frågor. Det var 17 som var hemmahörande i Sverige. 7 var svenska medborgare. Samtliga var folkbokförda, samtliga hade uppehållstillstånd. Och vårt konsulära uppdrag omfattar samtliga 17. Det är ingen skillnad där. Dessutom var det så att vi jobbade 24 timmar om dygnet och vår kristelefon öppen 24 timmar om dygnet och alla kunde ringa där hela tiden, när som helst på dygnet, och det fanns en person, en levande person som svarade i telefonen omedelbart. När det gäller identifieringen så förstår jag att man kan tycka att det tog lite lång tid, men det får inte bli fel. Alltså, man kan lägga på Google eller i någon kvällstidning att de här är där. Men vi måste vara säkra. Vi kan inte komma med ett dödsbud till anhöriga. Och det är fel. Det går inte. Och därför så tar det lite längre tid när vi ser, var det den personen som var på planen som det står? Kan vi liksom garantera det? Och jag förstår frustrationen, men det kan inte vara fel. Om jag fortsätter när det gäller engångssumman till Kanada, så har också Ukraina beslutat att ge anhöriga en summa mycket mindre. Men tanken är att det ska vara transportkostnader och övriga kostnader. I Sverige så har vi dels försäkringar, men dels är det kommunerna som har det ansvaret. Och de har nu i samtliga fall kontaktat de anhöriga, varje de är kontaktade. Förra veckan så arrangerade UD ett möte med de anhöriga till de omkomna. De fick träffa representanter för olika myndigheter, inklusive statshaverikommission. Jag satt med och lyssnade. Jag naturligtvis förklarade mitt djupaste deltagande i den sorg och svåra situation som de går igenom. Jag berättade också om allt arbete som vi gör och hur vi fortsätter så länge det behövs att få reda på all information och för att de anhöriga ska kompenseras. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Och då var debatten med anledning av interpellationerna 269 av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, angående restriktiva åtgärder mot Iran, och interpellation 274 av Arin Karapet, Moderaterna, angående insyn i Irans haveri.